Ja, oj, oj, nu ringer det. Hallå? Hallå? Ja, hallå. Är du där? Jag har lite dålig mottagning här alltså. Sigodag på dig, din förlur. Ja, då var det ju så här va. Jag var inne på Blackhawks.com. Och han blev helt enkelt så ledsen att han försökte ta livet av sig. Taste! Tjena. Vad fan gör du här då? Va? Ligger här. Snälla Daniel. Jag är extremt sjuk och döende. Hörde du, Anders? Snälla Daniel, vad är det? Du har köpt den där buttpluggen vi pratade om häromdagen. Du vet, den där stora. Snälla. Jag är inte bög, Daniel. Ja, hörde du? Titta i historiken va? Blackhawks.com. Snälla Daniel, det var Jördi som var inne där. Jag är bara inne på tinycocks.com. Du Anders, nu jävlar blir det dildodags. Ja du, din lilla fisring. Vet du vad? Ja, det är ju faktiskt så att jag har älskat med en av killarna från Blackhawks.com. Hur stor var kuken då? Ja du, har du någonsin varit på Skansen? Ungefär så lång är den. Vad är det? Ja, det är ju lösenordet i sidan. Snippkorv 1337. Nej, du får ta över den. Det är VIP-avdelning och webcams. Bajs och kiss. Diarré, sprut. Taste! Nej, nu ska jag gå och kissa på händerna.